Jag heter Tom Hellstrand och jobbar på Mediamarkt som företagsansvarig. Vi tar hand om de företagskunder som kommer in i butiken och ser till så att de får rätt produkter med sig härifrån. Min vardag börjar på morgonen, går igenom alla inkomna mejl från företag som begär offerter, bara på dem, pratar med mina kollegor så att jag synkar dem då, att de är med i hanteringen. Sen så utbildningssidan då, vad jag kan komma att ställa för krav på säljarna. Se till så att alla de kan ta hand om företagskunder i butiken. Hela den här tjänsten bygger väldigt mycket på relationsbyggande, att man har ett stort kontaktnät, att man bygger nätverk helt enkelt, gå på nätverksträffar, träffa företagarna, ha god kontakt med dem, hela tiden följer upp säljen så att de känner sig trygga i våran hantering mot dem. För att lyckas i den här rollen så bör du vara utåtriktad. Uppsökande måste man vara, att man måste kunna ta företagarna i deras vardag. De har det väldigt stressigt, jäktigt och så vidare, så att en positiv människa är aldrig fel. Jag har jobbat här i 4 år och jag trivs som fisken i vattnet och kan jättegärna rekommendera alla kompisar och andra där ute i landet att söka till Mediamarkt.